spela in det här avsnittet till exempel. När sommaren har börjat och ligger framför oss, då undrar man vad man ska göra. Man grunnar och tänker på tusen idéer, och lyssna, nu ska ni få höra. Man kan ju bygga raketer, fightas med mumier, stå i FN-tornet och rapa, upptäcka något som aldrig funnits, tvätta och bada en apa, surfa på en våg, latcha och ha kul, leta i gruven och stå. Hitta fåglar stå, måla jorden gul, sedan kommer en ontål.